Alltså man vill ju sprida musiken som man tycker om. Man vill att musiken och texterna är väldigt vettiga. Man vill att folk ska ta till sig det som andra skriver. Så det är så här kreativt. Om jag sitter typ hemma på en söndag, om jag inte hade hållit på med punk så hade jag ju typ så här bara suttit på bilddagboken. Men nu kan jag ju skriva en recension. År 1977 startades den första punkvågen i Sverige med band som The Pain och Ebba Grön. Idag har punken utvecklats och delat upp sig i flera genrer. Bland annat trallpunk, kängpunk, crust, oj, poppunk, knallpunk, streetpunk, skapunk, skatepunk, anarkopunk, pajspunk, garagepunk, råpunk, postpunk, cykelpunk, mollpunk, mangepunk och hardcore. Vilket är bara en av många olikheter mellan punken då och idag. Vad spontant kan tycka det är väl att man ställer högre krav på banden idag, tror jag. Jag har ju faktiskt sett punkare som ruskar på huvudet och vänder sig om och går när band inte är tillräckligt spelskickliga, om man säger så. Och det såg man liksom aldrig förr. Det kan jag tycka är lite tråkigt. Det känns som att, speciellt i Göteborg, så är det mer kängpunk som gäller. Det är mer brutalare och råare. Svensk tallpunk och vanlig svensk punk går inte alls hem i Göteborg i samma utsträckning. Sen, det man känner, det är väl liksom folk som lyssnar på punk. Att det är mindre nu än vad det var då. Nej, då kunde ju komma band på scenen som inte kunde stämma ens. Jag menar, det var ju charmigt. Så var det ju då. Så är det inte nu. Så att det är lite högre tröskel för att få komma upp och ställa sig på scenen, det tror jag. Och så är det ett jävla fokus på just musiken, liksom, banden. Jag kan tycka att punken i mångt och mycket har sjunkit tillbaka till ytterligare en musikstil. Där idolerna ska hyllas och fansen har sin plats och lite sådär. Alltså först och främst musiken var ju otroligt mycket sämre, tycker jag. Men annars så tror jag att det är mycket mer uppdelat nu. Mellan så här käng, trall, jag vet inte, krustare, ojpunkare. Två av de största genrerna idag är kängpunk och trallpunk. Det som käng- och trallpunk har gemensamt är att de båda använder sig av trumkompet D-takt och att deras texter är politiska. Men även där finns det flera skillnader. Men den största skillnaden är att trallpunk är mer melodiös medan kängpunken är råare. Men det står det egentligen till med uppdelningen. Det är kul att sparka på trallare för att de är mesiga, men det är fortfarande bra musik båda två. Jag tycker att trallpunkare är mycket mer så här, verkar tycka att punken handlar om att göra något, medan kängpunkare ofta tycker att punken handlar om att dricka öl och vara dräggig. Och jag tycker det är bättre att så här, göra något vettigt än att bara vara dräggig. Men både och är väl kul kanske. Ja, du ska vara i det facket och du ska vara där och där är vi och där är de. Alltså, när vi började lira då visste vi inte knappt vad det hette det vi spelade. Men punk kallades väl då. Sen blev vi trallpunkare många år senare när det uppfanns. Det hade vi ingen aning om. Från början så kallades vi för råpunkband. Ja. Och sen under tidens gång när det kom hårdare band så blev vi ett trallpunk. Poppunkband liksom. Ja, alltså, en sak kan jag fundras över. Det är liksom att punkare inte kan gå ihop. Många trallpunkare hatar kängpunkare och kängpunkare hatar trallpunkare. Jag förstår inte grejen. Jag menar, om man är punkare och sjunger om samma saker ska man för fan kunna enas. Jag tycker folk förnedrar sig när de håller på och ställer det ena framför det andra liksom. Så att de gör precis det som punken ville krossa när den kom och välde ut liksom. De gör precis som anhängarna till den här mastodontrocken som dominerade då. De gör precis samma grej. De kan lika gärna klä sig som Elvis och säga att det var bättre förr eller någonting. För det är samma jävla fascism. Hur tror ni man ska lösa alla konflikter? Genom att bli vänner. Det är inte så svårt. Ja. Ett enkelt sätt
bara för att få folk att gilla varandra. Eller förstå att man är likadana, bara att man lyssnar på olika musikstilar. Liksom, så kan man väl anordna spelningar där det är både trallpunkband och kängpunkband. Det är liksom en enkel sak, sen är det inte säkert att det fungerar. Jag vet inte, det är väl inte konflikt överallt. Jag känner ju Bosse här och han är ju dräggig punkare. Ska hon med? Hon hatar ju musik. Men det är bara tråkigt att gå med någon. Vad betyder punken för dig? Ingenting. Ja. Nej, ta inte med det. Det är ett beroende som man har haft i, ja men lite som Bonnie sa, men så här, fan, vad skulle jag tagit vägen annars? Jag har ingen aning. Alltså, ja men fan, det är en klyscha, men det är ju en livsstil liksom. Ja, men, dels en musikstil, men också så har det ju format ens värderingar liksom. Jag ser inte att jag kommer sluta med att vara punkrockare någonsin. Jag tror att jag är fast. Punken betyder skitmycket för mig. Det är det jag bygger hela mitt liv på. Alltså, framförallt musik i det hela. Men det är ju punk jag spelar liksom. Jag menar, jag tar ju bara jobb som passar min livsstil. Att jag kan åka ut och turnera och ha ett bolag och ha ett band och sånt. Och ofta så jobbar jag inte alls överhuvudtaget. För jag har inte tid för jag håller på med punk. Så jag menar, det är inte mycket pengar, men jag skiter fullständigt i pengar. Det är musiken och punken som spelar roll liksom. Hela ens uppväxt har ju präglats av det här tankesättet som punken har. Så det, för mig i alla fall, har det betytt väldigt mycket. Just idag så betyder det att jag har ett trevligt band att spela med och en schysst språngbräda ut i gubblivet. Trots uppdelningen inom punken så lever den fortfarande kvar och folk går fortfarande på spelningar. Men hur kommer det gå för den svenska punken i framtiden? Jag vet inte. Det känns som att mer och mer folk lyssnar på punk och tar åt sig. Det känns som att när jag är ute med Sista Skriket så får vi liksom folk som bara lyssnar på hårdrock och hardcore och sånt. Och även gillar oss och köpa våra skivor liksom. Jag tänker som musikbranschen i stort så tror jag att skivförsäljningen minskar ju, det gör den. Men jag tror att punken kommer ändå, alltså den växer stadigt uppåt, känns det som. Så har det känts i 2,5 år ungefär. Så jag tror att det bara blir bättre och bättre. Det kommer fortsätta att växa och blomma liksom. Det kommer säkert kanske ta en annan riktning, eller så kommer det fortsätta att bjäbba som trallpunk och kängpunk eller liksom. Men det kommer nog alltid att blomma liksom. Det är jag helt övertygad om. Alltså det finns ju på gräsrotsnivå hela tiden de här riktigt engagerade liksom, eldsjälarna liksom. Och sen kommer det emosar och det kommer, men det är liksom det kommer fortsätta. Jag är helt övertygad om. Så länge det är fel på samhället kommer väl punken leva? Är det rätt att bringa kilorna stackars djur? Sitta där och plågas hela dagen i en bur. Tycker inte du och det tycker inte jag. Kom, gör någonting åt det då. Snart ska vi stänga och natt ska vi nyligen hänga. Tycker du, det är kvart så, kom, gör nu ett tag.